Vad heter du? Douglas. Hur gammal är du? Sex. Vad ska vi göra idag? Dricka. Alkoholfri champagne. Ja, ska vi prova då? Vilken ska du börja med? Var den god? Jättegod. Vad smakar den då? Päron. Päron? Mm. Vad luktar den? Päron och citron. Vi provar någon annan då? Den rosa? Mm. Vad smakar den? Likadant. Likadant? Det var bara körsbär som var med den. Mm. Annars skulle det vara samma. Ska vi prova den sista då? Det. Vad smakar den? Päron. Jordgubbar. Vilken var godast? Alla var lika goda. Var det godare än läsk? Läsk lite godare. Och om du måste välja en, vilken var godast då? Av de här? Ja. Den. Rosé? Mm. Okej. Okay. Hur många poäng får den utav 10? Det hittar ju 100. Okej. Okay. Hur många poäng får den då? 98 och den får 79 och den får 67. Okej. Vad bra. Tack så mycket. Jag ska lägga upp allting. Gör det.